främsta är ju egentligen då eldandet där då. Mm, precis. Det är där de vill ha lite mer tydliga svar egentligen. Vad det är som ska eldas. Det är ju ja, lite känsligt såklart. I tillståndsprocessen inför torgmötet i Göteborg blev vi kontaktade av polisen som frågade vad det är för föremål vi planerar att bränna. Jag svarade, vilket lagstöd har ni för att avkräva mig en redogörelse för mitt politiska budskap i förväg? Ett parti som deltar i en valrörelse måste rimligen ha rätt att hålla allmän sammankomst utan att först behöva redogöra för sitt politiska innehåll till myndigheterna. Det jag meddelade till tillståndsenheten är att det är ett relativt litet föremål och att vi inte betraktar brandrisken som särskilt hög.